Varning, varning för ett spöke. Hej! God morgon på er. Vilket äckligt ljus det vart. Just nu har vi jättebråttom för vi ska till Klinik Deluxe. Och jag ska... Jag ser som Busy Pig, mitt hår. Jag lägger där så länge. Gud vad jag vet. Jag ska förstora läpparna och solduscha lite nu innan Thailand. Och vi har typ 5 minuter på oss, det är lite bråttom. Men Tom är med här. Oj, jävlar, jag slår huvudet. Så han kommer filma medan hon gör det. För jag kommer ligga där och gråta och så här, vad heter det? Nypa mig själv för att jag är jäkla ont. Så jag tog med Thomas att man skulle filma lite. Jag sitter just nu med hörningshållaren på mina läppar. Men jag har ingen chans, jag kan inte prata. Och det värsta är att klockan är strax 3 nu, ungefär. Jag får duscha på 8 timmar. Och så ser ni här hur det har klödats. Jag får duscha på 8 timmar. Och klockan 6 ska jag spräcka och byta henne. Oj, shit, jag har klappar. Och jävlar vad lätt den här dörren var. Så jag kommer se ut så här när jag ska fira veckan. Psycho. Kul va? Nej, inte direkt. Säkert att jag skulle bli utmänt banerat. Lite väska va? Vi har bara sån där stor. Eller den där lilla grå som jag har haft tidigare som ni har sett. Och den lilla grå var fin den förra gången. Nu ska jag vara där 3 dagar längre. Det blir lite stora istället. Och... Jävla hissen ska där. Mina läppar är ont. Äckel. Oh, det är ju några hemma. Det lyser sig hos dem. Men det är gamlingar. Ja, de är jättesnälla gamlingar. Hittar hon mitt emot fett, så ja. Skulle jag ta henne. Vad är det för nu? Var är det hon då? Hon gick åt andra hållet. Hon är så hög. Det stiger en mellan som stänger. Så jag tror hon att det är min. Nu kommer hon. Nu kommer hon. Ja. Hur fan vad gud. Ta hit. Nej, hon tittar. Jag måste ta hit. Hej igen. Alltså nej. Nej, hon kommer bli sur. Jag måste stoppa det här. Nej, nej, nej. Du kan gå till dig då. Nej. Hon kommer säga öppna. Ja. Så ska vi komma in vid lag mat. Jag tycker ska så synd jag går bara in. Nej, gör inte det. Bara att komma in och laga mat. Nej. Skriv. Åh, oh, vad kul. Stackar. Vad skriver hon då? Kom in och laga mat. Och så ser köket. Fan. Nej. Hon kommer viska. Ja, fast våra grannar är så här bitterfitt. De var ju snälla, sa ni. De var snälla. Mm.
Alla brevlådor svarta. Nej, kom ut. Laga mat. Där har jag tänkt. Fan, ska ni skrämma henne? Ja, det gör. Jag bara, bär du någonting? Där har vi inget sked till. Nej. Ja, backa inte undan nu, Karo. Ja, förstår vad vi är. Man ska blunda. Okej, okay, gör det. Vi måste bara vänta på okay. Primadonna där. Säg. Det tar alltid. Så. Och så blundar vi. Ska ni härma mig? Nej. Nej. Okej, okay, jag säger så. Bara amen. Amen. Nej. Nej, men. Jag gillar att alla sitter och blundar faktiskt. Jag vill tacka. Okej, jag vill tacka för maten. Och er. Amen. Amen. Alltså gud, kolla bruna äckliga. Nu är jag hemma igen i alla fall. Håller på att packa lite. Där ser ni. Går sådär. Jag vet inte vad jag ska med mig. Nej, men alltså jag packar alltid samma dag jag åker. För att det är då jag kommer på vad jag ska med mig och ja, allt det där. Men jag har typ packat men det jag kommer på för stunden. Gud, för stunden. Men jag måste ladda kameran, rensa den på minnet och ja, allt sånt där. Så jag tänkte avsluta vloggen här och nu. Alltså gud, kolla vad brun jag är. Eller brun, jag ser typ orange ut. Nej, men i alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Vi hörs i övermorgon igen. Och ha det så bra fram tills dess. Puss, godnatt. Oh, min läpp gör så ont.